Igår så anhölls alltså en 40-årig kvinna för anstiftan till mord på sin dotter, det är den 19-åriga Maria från Landskrona som vi talar om. Och sen tidigare så är hennes lillebror anhållen misstänkt för mordet, och igår så kunde nyheterna ta del av en ljudfil där Maria bad om hjälp i en intervju som ingick i ett studentarbete, och vi lyssnar lite grann på den ljudfilen. Ja, mitt namn är Maria Baringbardo och jag fyller 19 om 5 dagar. Just nu så bor jag själv. Alltså här har jag en stor betydelse i min familj då. Både här i Sverige och Kurdistan. Ingenstans har varit det här riktiga hemmet för mig än. För jag flyttar bara runt hela tiden. Det var alltså Maria själv som berättade. Välkommen Mikael Högberg, du är terapeut och arbetar med de här frågorna. Ja, tack. Vi ska först ner till Landskrona där vår reporter Sara Räckabaren finns på plats. Och Sara, jag vet att du har lyssnat på de här ljudupptagningarna med Maria i sin helhet. För hon berättar mycket mer. Ja, det är hjärtskärande att höra henne berättar med egna ord om misshandel, om hederskulturen och om kontakten med svenska myndigheter. Hon berättar till exempel om ett tillfälle där hon ringde efter polis efter att ha blivit misshandlad i sitt eget hem, och att polisen kommer dit men att hon inte vågar eller att hon inte gör en polisanmälan eftersom att den person som har slagit henne är på plats. Och att polisen då går därifrån och bara ger henne rådet att kontakta socialtjänsten. Det är tungt att höra. Mm. Vad är det som händer rent rättsligt nere i Landskrona idag? Ja, den 16-årige brodern, han måste häktas eller sättas på fri fot idag. En häktesframställan bör lämnas in under förmiddagen till Lunds tingsrätt då, om han ska häktas. Socialtjänsten vidare kommenterat att de inte lyckades skydda Maria trots att hon ropade på hjälp. Ja, socialtjänsten har ju bett Socialstyrelsen nu utreda om de har begått något fel eller om de inte har gjort det. Så att i dagsläget har vi ju inte hört någonting. Alltså de vill ju inte kommentera ärendet. Mm. Du, tack så men länge. Men helt klart är att de som har jobbat tillsammans med henne. Okej, okay, tack. Ja, tack. Och Mikael, man undrar ju, vad är det här som pågår hela tiden? Varför dödas de här flickorna? Ja, jag tänkte först, Sara beskriver ju en handfallenhet hos polisen, och den känns ju igen hos socialförvaltningen och många av oss som arbetar med de här frågorna, att det är, trots att det har gått så pass många år sedan vi har haft de här uppmärksammade för det med morden, så står vi lite handfallna i hur vi ska hantera de här ärendena, för de är komplexa och skiljer sig mångt och mycket från gängse familjefridsarbete och annan brottslighet. Ja, för det finns, ibland får man ju också ta del av en undfallenhet där det kommer just i våld i nära relationer generellt sett, men vad är det som skiljer? Man kan väl säga, har vi ett vanligt familjefridsärende så är det ofta en utövare, och det är ett skambelagt brott att slå någon familjemedlem. I en hederskontext så är vi i många fall många utövare, och det är sanktionerat. Och det är ju i sig två helt olika angreppssätt som utmanar i mångt och mycket de verktyg som vi har när vi ska göra riskbedömningar, också att vi ska ingå i hur vi angriper det här arbetet. Som socialtjänst och polis så vill vi gärna stärka nätverket runt omkring och de här olika insatserna. Och det kan ju vara totalt förödande. Det här nätverket i mångt och mycket kan vara förövarna i en hedersfamilj. Du hade ju kontakt med Maria i det här fallet. Ja, hon tog kontakt under sommaren och förra året. Varför händer det inte någonting? Var ligger din analys? Jag tror mycket ligger att vi inte riktigt har samma rutiner hur vi ska hantera de här. Vi nämnde just familjefridsarbetet där det finns rutinfrågor, där det finns kriscentra, kvinnofridslinjer. Hedersarbetet ligger i mångt och mycket 10-15 år efter den processen. Så att, men även, det vill jag också ha sagt, att idag har vi faktiskt kunskap. Östra Götaland och olika länsstyrelser har gjort många manualer, och där det finns kunskap finns sätt att hur vi ska gå till hand med de här ärendena. Men det brister väl i tillämpningen, implementeringen i de samhälleliga strukturerna. Men vad tänkte du när du hörde talas om att Maria hade blivit mördad?
Ja, det var ju såklart fruktansvärt. Och vi hade inlett ett behandlingsarbete där första delen var en inventering av vad som hade hänt och bearbeta sin bakgrund och var nu framme vid att hon skulle sätta mål i sitt liv på lång sikt, kort sikt och medellång sikt. Så att, och det var ju en process som var smärtsam för henne att bara våga definiera ett jag när man kommer från en kontext där familjen utgör minsta beståndsdelen. Och nu få att formera ett jag, våga ha egna mål. Och det har ju nämnts i flera medier att hon ville bli frisör och familj och bli en förebild. Så det är fruktansvärt i vilket som, men extra smärtade mig att vi var inne i en process där det var ett framåtskridande. Du, kan du ge oss en vink om hur omfattande det här är? Kan man utläsa det exempelvis av antalet polisanmälningar som görs? Vi kan väl säga att det är svårt att uppskatta statistik helt och hållet, men Brottsförebyggande rådet, det finns ungefär 300 polisanmälningar som har hedersrelaterad art. Och då hörde vi här att hon gjorde inte en polisanmälan. Nej. Exempelvis. Så mörkertalet är väl enormt då? Vi kan säga att mörkertalet är enormt. Och det finns ju i de här delar av de här kulturerna, i vilka hederskulturen är utbredd, så finns det ju inte heller en kultur att ta del av samhällelig hjälp. Så att man kanske inte anmäler i tid heller. Va? Sen finns det ju statistik, och det är ett ungdomsstyrelsen gjorde för något år sedan här undersökning hur många som får bestämma själv vem de ska gifta sig med. Och där var det 70 000, eller vi kan säga 5% som hade vissa instruktioner i vem får jag gifta mig med. Och stämmer de siffrorna så är det ju faktiskt ett av våra större folkhälsoproblem. Mm. Men jag tänker bara på ett mer resonerande plan att man har en familj och det finns värderingar. Det finns ju i alla kulturer. Och var går gränsen mellan när man är formad av sin uppväxt och liksom underliggande förväntningar och krav och när det blir ett problem? Det är svårt att sätta sig in när vi inte har varit i den här kontexten själv, men att se familjen som den minsta beståndsdelen, att det är familjen som är det viktigaste. Och att du har inte ett jag i samma utsträckning som möjligtvis vi gör när vi diskuterar. Och då påverkar ju det du gör, det påverkar hela familjen och det blir en skam, en slags missriktad säkerhetssystem här, att vi måste värna familjen. Det är strukturer man ser även annat än i familjen. Man kan se det i kriminella gäng till exempel. Det finns mycket kopplingar till kriminella gäng och tänker vi att en klient eller en person uppväxt i en hederskultur har en pyramidliknande struktur där det finns ett patriarkat eller ett överhuvud så är likheten stor med de här kriminella strukturerna där vi har en gängledare. Och bryter man sig loss från en struktur av heder så har man en frihet som man i mångt och mycket inte är van att hantera. Har man inte fått fästa, fästar man mycket. Nej. Och det är lätt att man sen i den vilsenheten. Man blir mycket ensam. Ja. Om du får bara nämna några akuta åtgärder, vad man kan göra faktiskt för att förhindra ytterligare fall. En viktig komponent är väl det att man tar hänsyn till att den här målgruppen mer än någon annan kräver att varje uppåt kräver sammanhang. Kräver att de sätts i en kontext där vi har hänsyn till den här kollektivistiska biten. Att vi inte placerar den här kvinnan ensam i någon lägenhet långt upp i landet. För att, som någon kvinna sa till mig, enda gången jag varit ensam det är när jag varit på toaletten. Och nu förväntar jag mig att sitta själv. Vi är 40 mil från allting och klarar allting. Och det är väl där frivilligorganisationerna och att vi tar hjälp på de här olika sammanhangen som finns. Att varje uppåt kräver sammanhang. Mm. Tack snälla Mikael för att du kom hit. Ja, tack. Och vi följer hennes utveckling under dagen också naturligtvis.